100%. Hej och välkommen till Kärsjö Web Church och programmet Guds kontakt. Varmt välkomna till Kärsjö Web Church och våran programserie Guds kontakt. Nu är vi inne i julveckan och vi är så glada över att vi kommer att kunna få sända förra årets program. Det har kommit in många önskemål om det, därför att det var ett uppskattat program. Och många har frågat efter det, ska vi inte få se det igen? Och det kommer ni att få göra alldeles strax. Och det handlar om mänsklighetens hopp. Innan vi gör det så vill vi sätta fokus på Haiti. Haiti är ett av världens fattigaste länder. Man har drabbats av naturkatastrofer om och om igen. Det senaste det var en jordbävning i augusti som sedan följdes åt av en storm. Men det har inte räckt med det. Gängbildningar, politisk oro, väpnade konflikter. Det är vardagsmat för haitianerna. Och vi har sett bilder och vi vet från våra medarbetare att situationen är kaotisk och kritisk. I år tänker vi ge dem mat i julklapp. Alla våra barn med deras föräldrar ska få ett matpaket. Vill du vara med och hjälpa oss? Så ge en gåva på plusgiro 90 02 53 6. Eller swisha en gåva på 900 25 36. Alldeles strax ska ni få komma in och titta på förra årets julprogram. Men innan vi gör det så vill jag att vi ska be för Haiti. Herre, du ser situationen i Haiti. Du ser de människor som lider så svårt av alla dessa katastrofer. Både mänskliga men också naturens katastrofer. Herre, ge dem ett hopp för framtiden. Ge dem tro på att det finns något att leva för. För vi vet att du vill dem väl. Du älskar dem, Herre. Herre, jag ber dig. Lägg din hand över Haiti och välsigna folket. Amen. Varmt välkomna till Kärsjö Web Church och det här programmet som handlar om jul. Jul i Kärsjö Web Church. Och det är så att idag så är fokus världens frälsare, mänsklighetens hopp. Och som ni ser så har vi försökt att skapa lite julstämning. Jag är ju helt röd och här har vi röda slipsar, men inte bara det. Titta vad fint vi har det bakom oss och en julgran. Ja, visst är det fint? Jättefint. Ja. Vi måste ha lite ljus. Ja, och dessutom paket. Ja. Det blir ju verkligen intressant. Ja, men det får man ju aldrig glömma bort att julpaket tillhör. Nej, absolut. Och det vet ni hur spännande det var när man skulle få julklappar. Ja, om de var hårda. Hårda ska det vara. Ja, i kväll så kommer ni också få vara med att se en hel del julhälsningar från våra projektländer. Det är underbara hälsningar från våra underbara barn som på ibland stapplig engelska försöker att hälsa god jul till oss. Och du kommer att få möjlighet att stödja vårt arbete. Plusgironummer och swishnummer kommer att komma upp under kvällen. Men innan vi nu går vidare i programmet så behöver vi kanske lite extra julstämning, så vi ska få lyssna på en härlig julsång. O helga natt, o helga stund för dödens smärta blir.
stråle går igenom världen och ljuset skimrar över land och hav. Folk fall nu neder och hälsa glatt din frihet och helga natt. Du frälsning åt oss ska. Han krossat våra tunga bojor. Vår jord är fri, himlen öppen du är. Ut i en var du ser en älskad bror och se din ovän skall bli dig så kär. Från himlen bragte frälsaren oss friden, för oss han nedsteg i sin stilla grav. Och det hände sig vid den tiden att från kejsar Augustus så utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Detta var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius styrde i Syrien. Alla gick dit för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och då reste också Josef från Nasaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad som kallas Betlehem, eftersom han var av Davids hus och släkt. Han kom för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade som var havande. Och medan de befann sig där så var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba
eftersom det fanns inte plats för dem i härberget. I samma trakt så fanns några herdar som var ute och vaktade sin jord om natten. Och då stod en Herrens ängel framför dem. Och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och de blev mycket rädda. Men ängeln sa, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt så var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar. När änglarna hade lämnat dem och återvänt till himlen så sa hedarna till varandra: vi måste gå in i Betlehem och se det som har hänt och det som Herren låtit oss få veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och barnet som låg i krubban. När de hade sett det så berättade de vad som var sagt till dem om detta barn. Alla som hörde det förundrades över vad herdarna berättade för dem. Men Maria, hon bevarade och begrundade allt detta i sitt hjärta. Och herdarna, de vände hem och prisade och lovade Gud för allt de fått höra och se. Just det som hade blivit berättat för dem. Så det känns så bra också att få upprepa temat för den här kvällen och vårt program. Och det är ju världens frälsare, mänsklighetens hopp.
Och även om vi har återkommit till det både i podcast och andra program, så vill jag säga att många människor, kanske även du som är med och ser oss ikväll, har känt lite av hopplöshet på grund av denna coronapandemi som inte riktigt vill ta slut. Utan den kommer med, säger de, en ny våg som är minst lika kraftfull för en del människor som det var från början. Men ändå tycker vi det är viktigt här i Kärrsjö Web Church att få säga, vi tror på världens frälsare som är mänsklighetens hopp. Alltså det är inte hopplöshet, utan det finns ett underbart hopp för oss människor. Och det är alla som har chansen att få vara med, därför att när Jesus kommer till oss så kommer han som en frälsare som ger hopp till dig och mig. Och jag vill säga också att det känns så roligt att få vara här i Kärrsjö tillsammans med både Ulrika och Lennart. Och jag måste få säga, det är lite speciellt för mig att få komma hit till Kärrsjö den här gången inför jul och möta er. Och jag skulle vilja fråga, hur känner ni det så här inför jul? Ja, det är en väntans tid på att få fira Jesu födelse. Och det har ju alltid varit så att de här veckorna innan jul har varit som mest hektiskt av alla veckor på året. Då gläds man över alla som vill vara med och hjälpa till. Och det gäller att skicka ut det som man har beställt. Och vi förbereder ju också inom familjerna julmaten och allt sådant. Så det är full fart. Mm. Och du, Ulrika? Ja, jag tycker det är härligt. Jag gillar ju julen. Jag gillar alla ljus. Och att det, i en mörk tid så får det lysa upp. Och det är väl lite speciellt i år då, med tanke på coronan, tänker jag, med den här mörka tiden, och att få tända ljus tillsammans, och framförallt det här att få vara tillsammans, och sen också den glädje vi, Lennart, får vara med och dela med alla våra mottagare, alla barn, och så våra egna barn såklart. Självklart. Ja, det är härligt, och vi ser fram emot julen. Ja, jag måste få bryta in och fråga Lennart, har du något speciellt julminne som du skulle vilja dela med oss? Jo, det är ju så att min farmor och farfar bodde ju på Kärrsjögården, morfar och mormor, de bodde 5 kilometer bort i Kantsjö. Och vi brukade alternera jularna emellan. Och det var alltid speciellt att komma till Kärrsjögården. Det är ju ett hus som byggdes på 1700-talet. Och man riktigt känner att det här är julens hus. Och då när släkten kom, alla kusinerna kom, och vi skulle få vara där tillsammans och busa och springa runt upp och ner för trapporna. Det är ett minne som jag bär med mig med stor glädje. Mm. Ja, det måste ju bli som en stor familj när ni alla möttes. Ja, det var ju det. Och det var ljudligt, ska ni veta. Det hördes lång väg. Ja. Vad säger du, Rika, då? Ja, jag får nog hålla med här. Alltså, vi har ju delat då, som sagt, mellan Kärrsjö och Kantsjö. Och kanske mitt starkaste julminne, det är från Kantsjö. Då hela den släkten var där. Hela, framförallt mammas släkt på mammas sida. Och det var fullt i det här stora köket, och då mormor och morfar levde, och ja, alla kusiner på den sidan. Och sen så knackade på dörren, jag var inte så gammal. Och så kom ju då tomten, och jag tyckte det var, för det här var ju då någon som jag absolut inte visste vem det var. Och han var stor och han var barsk, och jag var lite sådär rädd, men sen var det bara roligt. Ja. Men det slår mig precis nu att kan hända ni som är med och ser oss just i det här programmet kanske har något speciellt julminne, någonting som ni har varit med om och ni känner att tänk om jag kunde få skriva och berätta det här. Ja, det kommer du att kunna göra om du skriver till oss på vår mejladress hej@taltmissionen.se. Och gör gärna det. Det kan vara riktigt kul för oss att få läsa ditt speciella julminne. Och det hinner vi naturligtvis inte ta med då, för då har ju programmet varit som vi har sänt just inför jul. Men det kan ju vara någonting du vill berätta som vi kan ta med i ett annat program. Så det känns spännande. Men sen är det ju inte bara det. Vi har fått hälsningar också, va? Ja, vi har fått en massa hälsningar från Hoppets stjärnas mottagarländer. Och det kommer att bli superspännande och jätteintressant att få se det. Så välkomna att se. Please.
God bless you. Keep safe and keep healthy. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Merry Christmas. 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 Hej kära vänner, vill passa på att sända några ord genom Tältmissionens webbkyrka. Vi vet att Tältmissionen alltid har präglats av en kristen anda i sina hjälparbeten, missioner och evangelisation, såväl som hemma i Sverige och ute i världen. Grundaren Erik Gunnar Eriksson lydde Jesu missionsbefallning att gå ut i hela världen och predika evangelium och sporrade tusentals människor och evangelister som underhållts under åren att fortsätta denna betydelsefulla mission. Evangelium betyder goda nyheter om Jesus, världens frälsare. Många firar jul på ett eller annat sätt eller traditionellt, äter och mår gott för att glädjas tillsammans. Men inte alla har en grund och tro och frälsningsupplevelse, vilket är det centrala med julfirandet. Därför handlar vårt budskap ute på missionsfältet om evangelium, de goda nyheterna. Alltså om att just kraft kan bli uppenbarad för den som tror frälsning, helande och bli uppfylld av den helige ande som på pingstdagen. Så varför skulle inte vi kunna glädjas och minnas Jesu födelse? Så som de vise männen gav sina presenter, må vi också dyrka världens frälsare genom att giva våra hjärtan till honom. Bli lyckliga och prisa Gud. Ja, det som ivrar och stöder missionen. Ett varmt till er och eventuellt nya givare också som önskar att detta glädjande evangelium ska bringas vidare. Ett varmt tack till er också. Innesluter också Tältmissionens ledare Lennart Eriksson och samarbetar med att önska alla en riktigt god jul och Guds rika välsignelse. Må så gott! Hej då! I want to say thank you very, very much, Tent Mission donors. We wouldn't have been where we are had it not been because of your support. Thank you very, very much, Lennart Eriksson, for the passion that you have for the work of the gospel. Now I want to wish all of you a Merry Christmas and a Happy New Year 2022. God bless Tent Mission. God bless Lennart Eriksson.
The year 2020 has been very difficult, but Christmas is here again. Hooray! Hooray! On behalf of the children, staff, management, and the parents of our beneficiaries, we wish all our sponsors a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year! Bye-bye. Our dear sponsors, on behalf of the Stanford Romania Foundation, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas! Men jag måste ändå säga att jag tycker det är så roligt med julklappar. Det har vi tyckt i vår familj att det är spännande, även om det kanske är ännu mer spännande när man är barn. Men jag tycker det är fantastiskt att även till oss på Hoppets Stjärna och Tältmissionen så har det kommit en del julklappar och julhälsningar. Mm. Du har väl fått någon hälsning du, Ulrika? Mm. Ja, vi har fått lite kort. Det är ju så att varje år så är det så att man kan ge bort getter och höns till... Här har det kommit ett getkort en mask framför nosen. Ja, men precis. Det här är en coronaget eller med mask här som då en person ifrån Gävle har gett då till sitt barn. Och det här är någonting som vi har uppmuntrat att köpa ett kort, ge en get och vi skickar då getterna vidare. Nu ska jag berätta, här har kommit kort från Agneta Jonsson som vill skänka en kossa till behövande i Rumänien faktiskt. Ja. Romerarbete, och jag vet vart det är. Det är Dimanken. Mm. Och det är verkligen en revolution för de familjerna att få en ko där man själv kan mjölka sin egen mjölk. Mm. Tack så hjärtligt. Mm. Alltså vi måste ju ta något av de här julpaketen. Det står faktiskt en hälsning på ett här som jag har i min hand. Matpaket som julklapp till Rumänien. Hälsningar från Julia Persson. Det betyder alltså att Julia Persson har lovat att vara med och ge matpaket till Rumänien. Sen har vi ett annat här och då står det så här på det paketet. Jag önskar ge en julklapp skolgång till barn i Haiti. Alltså vi hade ju ett program nyligen då vi talade om betydelsen av skolgång i Haiti. Kommer ni ihåg hur många barn som fick gå på skolan? Haiti, ja. Vi har över 3,5 tusen barn. Hörde ni, det är otroligt. Och nu är det någon som vill vara med och ge ett stöd för skolgång som heter Astrid Nilsson. Mm. Ska vi ta ett tredje paket? Ja. Vill, absolut. Ett tredje paket. Önskar god jul och jag ger ett stort bidrag till Hoppets Stjärna, skriver Evert Nilsson. Härligt. Helt fantastiskt. Underbart. Jag skulle vilja passa på att visa den här kortet, även det förra kortet, båda de här korten, de är då gjorda av en kvinna som bor här i Kärrsjö som heter Märta. Det är hon som har målat dem, oerhört fina och vackra, så jag ville bara säga det. Och de kan man beställa härifrån och använda som julkort, men kanske då nästa år eftersom julen är ju här nu. Absolut, ja. Så är det. Mm. Alltså Lennart och Ulrika har ju delat ett litet julminne och jag kom ju faktiskt på också att en jul var vi hos mormor och morfar. Och jag minns mormor, hon gav oss pojkar, vi var 4 pojkar i vår familj och en syster. Jag fick ett paket av mormor som var mjukt. Man vill ju helst ha hårda julklappar som grabb. Så jag lade nästan åt sidan så mormor fick stötta på mig och undrade om jag inte skulle titta vad jag hade fått av henne. Jo, naturligtvis. Så jag öppnade och... Jag blev inte så väldigt entusiastisk för att det var ett par Lovika-vantar. Hon hade lagt ner ett jättejobb, men jag la dem på nytt lite åt sidan. Jag tackar ju naturligtvis. Men då sa hon, ska du inte prova dem? Ja, jag provade dem då. Och när jag satte ner handen kände jag att det var något inne i Lovika-vanten. Ska du inte titta vad det är? Jag tittade och öppnade. Och jag tror det var en 50-lapp. Wow! Du vet, mormor, hon var inte någon rik, men hon ville hjälpa oss barn. Vi fick väl ungefär lika mycket. Mm. Men jag tycker det var lite symbolik i. Alltså att få en Lovika-vante, man tänker först, vad är det här? Det är ju en del människor som tänker så med evangelium, vad är det här? Mm. Men
i evangeliet så finns det rikedomar. Det finns enorma rikedomar. Så har du inte upptäckt det, du kanske tycker det är som en lovika vante när du hör evangelium. Men öppna ditt hjärta, ta del av dessa gudomliga rikedomar. Jag var nästan lite upprymd nu. Ja, men det är ju en fantastiskt bra bild. Evangeliet har mer än bara utsidan. Och utsidan kanske är oss, vi människor, vi är lite märkliga. Men det som finns i Jesus Kristus, det är det som är den verkliga skatten. Mm. Och nu ska vi få höra ytterligare en julsång. Vill jag återknyta till det som är temat. Världens frälsare, mänsklighetens hopp efter den här fina, vackra julsången. Jag sa det inledningsvis och jag säger det igen. Tänk vilket budskap som vi fick oss tilldelade genom det som Ulrika läste upp. Alltså det som vi brukar kalla för julevangeliet. Om man läser det noggrant där i Lukas evangeliet andra kapitlet och ifrån vers 2 och framöver till vers 20, ja, man kan börja på första versen, så är det ett tydligt budskap och det är ett intressant budskap. Det första man möter det är att det är ett glädjebud. Vi bådar er en glädje, och inte bara en glädje, men en glädje. Och jag vill säga det också frimodigt i det här programmet inför jul och julafton. Tänk att få ha ett glädjebud till oss alla. Och ängeln poängterar och säger att det är en stor glädje. Så det var ingen liten glädje, utan det var ett stort glädjebud. Och sen skulle vi kunna utveckla det och säga att sen blir det som en röd tråd att evangelium, gospel, det är det glada budskapet. Ty idag har en frälsare blivit född åt er.
Och sen läser man vidare där i texten som Ulrika har redan läst upp för oss. Så att det är en glädje för hela folket. Det var inte meningen att Jesu inträde i mänskligheten skulle ske för några få. Utan det var för hela folket. Hela mänskligheten är inkluderad. Vad betyder det? Det betyder att du är medräknad. Du är inte borträknad. Du är inte uträknad. Utan i det här budskapet som når oss nu inför jul och på julafton. Se, idag har en frälsare blivit född åt er. Det är ett budskap som också är tillägnat dig som är med och lyssnar. Ett budskap för hela folket. Och jag har en förkärlek för detta. Det vet både Ulrika och Lennart att jag återkommer till. Och det gör jag medvetet. Därför att jag har mött människor som ibland har fått för sig att det där religiösa, det är nog för en del. Och den som kanske är liksom anpassad för det. Men så är det ju inte, Lennart. Absolut inte. Det är för alla. Det är för alla människor. Alla. Ja. Och tänk att just uttrycket alla, Ulrika, det blir lika man stavade baklänges. Ja, eller hur? Ja, jag tycker det är så bra. Alltså en glädje för hela folket. Och tänk att vi i Kärrsjö Web Church, vi kan frimodigt proklamera att du nås av evangelium. Det är för alla människor. Du är inget undantag, utan du är också medräknad. Det är ju väldigt spännande, tycker jag, när man läser och ser att den himmelska världen är med liksom och bekräftar det som sker borta i Betlehem. Det står att plötsligt var där en himmelsk här som prisade Gud. Och man sjöng ära i höjden åt Gud och på jorden. Fred åt det man har utvalt. Alltså det måste ju ha varit en fantastisk upplevelse för hedarna som är ute och vaktar sina får om natten. Att plötsligt är det änglar och sen är det en hel ängla här som uppenbarar sig. Och man lovar Gud, man prisar Gud över det här. Ja, vem skulle inte vilja ha varit med och upplevt just det här? Alltså det var ett budskap som bekräftades av den himmelska världen. Men inte bara det, utan till och med själva skapelsen. Det är ju intressant om man läser en del andra textavsnitt. Så plötsligt så är det vi brukar kalla för vise män från östern på väg och söker efter konungen som har blivit född. Och det rörde om riktigt i det konungsliga sammanhanget. För man undrar, vad är det som har hänt? Jo, vi har sett en stjärna. En stjärna på himlen. Hoppets stjärna. Ja. Som har visat sig. Och vi har följt stjärnan. Och plötsligt kommit hit och vi förstår att det är en konung som är född. Ja, man visste inte riktigt vad de här vise männen sa, men man började forska det. Och så upptäcker man ju att det skulle födas en messias, Jesus Kristus. Och det bekräftas alltså utav till och med själva universum. Stjärnan visade sig och det bekräftades precis som det här. Att Jesus Kristus skulle födas i världen. Jag vill faktiskt skicka med och säga också att det är också ett profetiskt budskap. Vad betyder det? Jo, det betyder helt enkelt att det gamla testamentet hade skrivit om att det skulle vara en som skulle födas in, Messias, Emanuel, Gud med oss. Det var ett speciellt tecken, det var att en jungfru skulle bli havande. Nu kan man säga, det låter ju nästan lite kryptiskt att säga det, vad betyder det? Ska man säga precis i klartext som det betydde, så var det att en kvinna som inte hade haft någon relation med en man skulle plötsligt bli havande. Och det stod redan i profeten Jesaja, ett budskap tidigare och även i tidigare texter, i 7 kapitlet Jesaja, att detta är ett tecken för er, att denna jungfru ska bli havande. Så man kände ju till det här. Och tänk att det går i uppfyllelse. Så att detta som sker genom Maria, vi kan ju inte förklara det. Det är ju övernaturligt i det naturliga. Men det bekräftades. Och låt mig säga, jag blev lite inspirerad nu så det blir nästan som en mini-predikan. Men det var också en bekräftelse för hedarna. De vände till Betlehem och tänkte, vi går och ser. Och de kommer dit och ser, det är precis som det har sagts oss. Så när de kommer tillbaka så står det där lite längre fram att de jublade och prisade också Gud. För att allt var precis som det hade blivit dem sagt. Alltså, världens frälsare, mänsklighetens hopp. Inte undra på att vi blir lite upprymd i Kärrsjö Web Church. Tänk att få vara med och dela det här fantastiska budskapet med dig också ikväll.
Och tänk att vi får fira jul på grund av det som Gunnar nu har berättat om. Mm. Det är inte vad som helst. Det är alltså en enormt stor händelse. Kanske den, ja, det är den största i hela universums historia. Mm. Då Guds son föds in i människosläktet. Mm. Det är ju fantastiskt. Mm. Himmelske Fader, tack för att du sände din son Jesus Kristus till oss. Att födas in i denna mänsklighet. Tack att vi får fira jul och minnas detta underbara som hände för mer än 2000 år sedan. Jag ber för alla de som sitter i ensamhet den här julen och som är rädda och känner oro inför den situation som vi befinner oss i. Jag ber att de ska inse och förstå att du Jesus som har skapat himmel och jord, du har full kontroll på din skapelse. Och du säger till oss, känn ingen oro. Herre, hjälp alla de som lyssnar till dessa ord att förtrösta på dig, att inte känna någon oro utan lita på att du håller hela världen i din hand. I Jesu namn, amen. Jag vill också säga i samband med Lennarts förbön att vi har ju vädjat och uppmuntrat kanske detta ordet att du som vill ha hjälp i förbön skulle höra av dig till oss. Och vi har faktiskt fått vittnesbörd om det människor har skrivit både till Lennart, Ulrika och mig om att de har haft vissa bekymmer om vi kunde be för det. Och vi har bett för det. Och vi har fått faktiskt bekräftat att det har skett någonting som inte vi kan förklara. Och därför vill vi också i det här julprogrammet uppmuntra dig. Hör gärna av dig på den här mejladressen hej@tältmissionen.se och berätta om det är så att du har upplevt nu kanske ikväll att du har öppnat upp för Jesus Kristus som din frälsare. Kanske du fick tro för det ikväll. Och nu vill du vara med och berätta för andra att jag har upplevt Jesus Kristus. Skriv det till oss så vi får del av det här. För vi tycker det är viktigt när vi tar det på allvar att be för alla er som hör av er. Gunnar, här har jag ett tacksägelseämne att redogöra för. Det är så att många av de som arbetar för Tältmissionen och Hoppets Stjärna ute i missionsländerna har faktiskt drabbats av covid-19. Och det har kommit önskemål till oss här på huvudkontoret. Mm. Och jag har gjort så att jag har skickat ut det till alla våra ledare över hela världen att nu har Liana Ivars Välks i Lettland drabbats av covid-19. Nu ber vi Jesu namn att de ska klara den här prövningen. Och då har våra andra i Rumänien, vi har haft det i Kenya. Och vet ni att hittills har alla tillfrisknat. Och jag tycker det är ett bevis på att bön fungerar. Mm. Alltså det här var så bra att du kom in med det här, Lennart, och jag vill säga det till er också som följer oss nu ikväll. Att det är ju det här som är beviset för att vi håller på med Kärsjö Web Church. Det är inga teorier. Alltså vi har inte bara börjat en programserie eller gör program för att vi ska, jag vill säga att vi inte har annat för oss. Utan vi tror på att vi kan uppmuntra varenda människa att be till Gud. Använd namnet Jesus och det kommer att ske mirakler i ditt liv. Så det där var en stark sak som du berättade nu. Ja, evangelium är ju på riktigt. Det är klart vi använder kraften när den behövs. Ja, mycket bra. Ett varmt tack att du har tittat på den här sändningen från Kärsjö Web Church så här veckan före julafton. Och tack för de gåvor som du har sänt in under programmet. Och jag vill ta tillfället i akt tillsammans med Lennart och Lennart och Gunnar. Ja just det, det är jag som är Gunnar. Jag ska berätta för att jag heter Gunnar. Är det du som är Gunnar? Okej, och du är Lennart. Ja. Vi vill i alla fall hälsa er alla, liksom tillönska er en väldigt god jul. Och det kan vi göra tillsammans. Ja. God jul! 100%